Varför sänds det inte på YouTube? Ja, det var ju total katastrof skulle jag säga. Det har inte jag hört. Ja, jag hörde det. Ja, då är vi online. Alltså online nu på YouTube. Ja. Och då får jag lägga upp det klippet efter sen. Akta. Är de online på YouTube nu? Kan de kolla det eller? Ja, det är det. Men det är fan vad det är. Vad tryckte du på nu då? Jag tryckte. Nej, men jag kommer ut tillbaka dit alltså. Jag ser inte vad som är Saturday Night. Eller vad som är tittar med. Aha, men då tror jag... Tryckte du det så? Det var smart trapp. Så, nu tror jag. Nu är YouTube med också. Vad fasen, det har vi missat ju. Stänger vi av. Så. Det var ju lite tråkigt. Ni har missat, ni får gå in och kolla på Facebook sen i efterhand. Ja, vi har en timme kvar, så det är lugnt. Oh, vad säger du där då? Den här? Nej, det gör den inte. Den sitter ju fan en centimeter från mig. Så, sista smashburgern för idag. Nu ska vi gå på pizza här, ser du. Då tar vi bort allt sånt här. En Falcon beställd kommer här. Varsågod, min herre. Så har vi en dubbel cheeseburgare. För er på YouTube kan vi visa i närbild här hur en dubbel cheeseburgare alla dansbandskungen ser ut. Och det är viktigt att ha yellow mustard också. Se. Smaskens. Mm. Jag ska skära upp den till gästerna här så kan alla som vill äta ur den. Men vad konstigt att inte YouTube var online förrän nu. Och det var tydligen folk som hade sagt det till mig, eller här, men jag har totalt missat detta. Tyvärr. Så jag ber om ursäkt till er YouTubers. Det enda som ni har missat är en låt. Och att jag har gått igenom vad jag ska laga och vad mina förberedelser för dagen egentligen. Ni har ett swishnummer här nere som ni jättegärna får skänka en liten slant till min kanal för att hålla den aktiv och igång. Så är jag väldigt tacksam. Vi gör så här. Vi skär dem i fyrlingar. Oj. Klas i skott bakom här nu. Kanske vill säga hej. Här ska kameran. Hej hej. Han... Ja, han har ju varit ganska mycket tv. Jag har Schlagerstjärna bland annat. Men låt vi säga. Ja, man kan vara snäll och titta in i kameran då kanske. Hallå? Ja, hej, jag är där så. Kolla här. Det här är ju... Ja, du kan servera de andra sen. Du kan ta tallriken där. Kan du visa framför kameran hur de ser ut och de här. Magiskt. Mm. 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 Okej. Här, varsågod. Nu ska vi återgå till det här. Nu ska vi göra lite olika pizzor. Ingen trökig rölle kan jag hitta. De här skärbrädorna kommer vi snart börja sälja. Och jag vet att många har gjort av sig. De ser ut så här. Och jag kan ha 40 gånger 30 typ. Undersidan så. Sen kommer det vara ett tryck här. På det här fula ansiktet jag har framför er. Och ni som har skrivit till mig. Ni kommer inte kunna beställa än. Men jag lovar. Vi har ungefär 50 skärbrädor som vi kommer sälja så småningom.
Och de ska på tryck inom en till två veckor. Så att ni som vill ha sen, jag kommer berätta när det är dags att beställa. Jag vet att massor hört av sig, men det går som sagt inte att beställa just nu. Och förbereder sig A och O här nu. Är du arbetslös eller? Nej. Jag tänkte diskmaskinen. Alltså går diskmaskin? Ja, då var det ju kört. En rödlök. Och det är bra med stora röda lökar. Det är bra med stora lökar. Sen tycker jag, när man har så här stor så kan man dela på. Men annars gillar jag hela... Alltså, om man får en pizza så gillar jag hela ringar på pizzan. Men det är ju det är också så här vad man gillar och så vidare. Här. Så. Men den kan vi fan dela. För den som vill ha lök lägger vi som den influencer man är. Så. Ni kanske ser att jag är stressad där nu. Och det finns en anledning till detta. För nu börjar det. Jag är ingen pizzabagare, men jag är för jävla bra på att göra pizza där, det kan jag säga. Så vi förbereder lite. Jag sa den igen. Här har vi shallow skinka. Deluxe. Skärkskinka och annat kallat. Och jag tänkte jag skulle göra lite olika plock som vi skär lite slicea så folk får äta det de vill sen. Tyst. Du förstod inte att någon gick ut eller? Du trodde någon kom in eller? Idiot. Ja. Tar upp ett paket till. Den är delade meningar om detta. Om man vill ha källare och skinka eller om man vill ha kokt skinka. Det gör det precis som man vill. Men jag tycker att den är rökta ger lite mer smak. Så. Jag tror det räcker så. För vi har även parmaskinka som står på några stycken. Vi kan ta det från början här. Tomatmälker. Jag pratar här. Tomatsåsen. Det är hela tomater som har bara kört i en mixer. Inget mer kommer jag ha i den idag. Inte något. Ingen salt, ingen peppar, ingen oregano, ingenting. Det här gör vi bara så här. Så vi får det på... Och så kan vi skära det på andra sidan så vi får lite mindre. Så hoppas jag att de här blir som italienska. Men det är nu det mest skrattretande kommer. Och det jag får ut dem. Tar en deg här. Och nu sprack jag bara va? Eller sprack den, tror jag. Ja. Men vad fan, det är andra som spricker. Den här degen har varit sedan i onsdags. Och det är ju så enkelt när man gör så bra deg va? Hur är det de gör? Så och sånt va? Om du tror du kan eller? Mm. Det finns något som heter kavel annars där så att. Kavel, bättre sagt. Jag skiter i napolitansk pizza så ju var en sån här kant på va. Men jag tycker att det är så svårt att göra kanter där. Så det kommer det inte att bli. Det kommer bli sån här minipizza som är lite fula, men det tycker jag är bra. Typ såna här så kan man skära dem i kanter. Kolla. Så eller? Sträcker ut eller? Och sen har jag då ugnen på 300 grader. Och så har en pizzasten där i. Du ser, den blir rätt stor ändå, du vet. Åh, kolla, det blir magiskt. Nu har vi då. Först på, men nu ska vi se så den är lösare bara. Tomatsås. Det här är ju så enkelt. På med tomatsås. Nu säger jag ett könsord här. För nu pajar jag botten på pizzan. Jag drog
Ja, oh, men det blir ju helt förstört. Det är ett hål mitt i pizza. Det går inte att laga nu. Det är ju pizzaspaden jag tänker på. Hur jag ska komma under det, för det blir ju blött. Ja, det går nog. Tomatsås. Sen har vi de här kulorna. Mozzarella-kulor. Som jag sa förut. Jag har varit på en lokal bondgård och gjort dem själv. Vi har gjort dem i källaren. Jag och kärringen här under ett par veckors tid. Rullat och... Och så där. Jag ramlar ner på golvet och. Lägg inte de här för långt ut i pizzan. För det kommer rinna utanför. Nu har jag en pizzasten så att det gör inget om det. Lägg dem lite så här. Och så tar vi lite annan mozzarella. Ett tunt lager bara. Det räcker. Och så skinka. Så gör vi en vanlig jävla klassisk prosciutto. Pizza prosciutto con ale con el funghi. Så kan vi göra en prosciutto el funghi sen. Det är alltså en capricciosa på italienska. Så. Så. Nu. Det är nu det gäller. Jävla king eller? Han sa på sten också. Men det gick bra då. Så det är. Tackar. Var det Mattias som applåderade utan att han förstod att det var applåd eller? Och du vet att när man har pizzasten på 300 grader eller ugn på 300 grader och en pizzasten som är föruppvärmd. Vi snackar in 1,5 minut i ugnen. Sen är de klara. Och ni får gnälla hur mycket ni vill på hur jag bakar ut och skit. Gör det. Ni är välkomna. Oj, det vet jag, reser sig så fort i ugnen så det är inte klokt, Madicken. Nu kommer jag ställa dem här sen. Så någon får vara liksom behjälplig med att göra lite bitar, göra slicer och så. För nu ska jag underhålla mina fans, min publik. Och det är lite charmigt när den blir lite full, va? Vad roligt. Perfekt. Lagar man de här hörlen där så. Här har vi då parmaskinka. Det lägger man på efter. Inte i ugnen för då torkar det bort totalt. Gör en liten variant här. Det är kul att, alla sitter i telefonen och inte med här. Tycker det är roligt att äta. Ja, ni blir miljonärer på trav, va? Alltså frugan är en enda som tycker jag är bra. Va? Ja just det, jag har din telefon som inte du sitter i. Ja. Och här gör vi bara, lite kulor. Så här. Superenkelt. Det blir ju lite små pizzor så här. Det är så att skillnaden om jag hade gjort en till varje person, men så är det inte riktigt. Det ser inte tröket ut bara det. Är det en halvtimme kvar på sändningen? Nej. Vad menar du? Oj, oj, oj. Vad det reser sig. Åh, kära gud. Det är inte klokt. Nu får de här gå in och. Pizza, de här... vet du om? Och det är 300 grader i ugnen, men det gör inte så mycket för de ska bara värmas. Då lägger vi dem längst ner. Och självklart så köper man då prosciutto från Parma. Riktig Parma prosciutto. Va? Ja, jag flög dit och var i fabriken och hämtade. Det är sjuka att de ringde faktiskt igår och sa att vi vill sponsra. Ja, gör det. Det går bra. Spaden är blöt på något jävla plan. Alltså jag har ju inte bört med min pizzaspaden, det kan jag säga. Oj, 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 kära gud. Ja, den som inte gillar den här pizzan, den kan avsäga sig vänskapen med mig och sticka härifrån omedelbart. Musik.
Ja, nu är han klar om cirkus. Om 20 sekunder är han klar. Så vi hinner ta en skål, pojkar och kärringer. Skål. Har det gått 20 eller? Mm. Ja, men vi kan ta en bete medan nästa grädde alls. Supertag snygg kanske. Det är en sån klassiker. Det är ju faktiskt en sån klassiker. Oj, oj, oj. Käre Gud. Kolla här. Nu har ju han som sköter kameran försvunnit här. Titta här. Titta. Ser ni eller? Oj, jävlar. Här, nu får ni ta hand om detta och dela upp detta. Det är en vanlig mozzarella pizza eller Vesuvio eller Classico. Så kommer det mer. Fan, det går ju bra. Jag skulle kunna bli pizzabagare. Utan bekymmer. Sen att det fylls på här, det är ju en annan sak. Men det får du leva med. Att det ser lite rödigt och sketet ut. Nej, nej, nej. Nu har de här degar och giggat ihop säck. Men det gör inget. Det gör inget. Nu blir det lite större pizzor här så småningom. Vadå? Max har skrivit Swish 700. Va? Din gubbe? Din Max? Va? Säg hej till Max. Hej Max! Är du med och tittar? Det är bra. Säg till mamma hemma att du swishar en slant till pappa. Är du pappa eller? Nej, men det är ditt nummer i swishen tänkte jag. Förlåt dig. Då åkte du på en hit, så du. Kolla här då. Alltså, wow, liksom. Jag är så jävla sugen på att kasta upp en luften och skit. Men jag skiter i dig då. Är det någon som har smakat, eller? Hej? Ingen som vill smaka? Kör luften och ställa. Kör. Nej, det klarar jag inte. Vi sa med parmaskinka. Nästa. Fan vad jag snorar. Eller jag är ju inte snorant. När jag sitter över värmen och skit, jag blir snorig. Man vill om ursäkt för detta, publiken. Jag är inte sjuk eller något, men nu får jag skit för det också. För att jag inte tvättar händerna ordentligt eller vad det nu kan vara. Nej, men gör man så här, pojkar och tjejer. Har ni en ugn som klarar 250-275? Min ugn klarar 300 grader. Har ni ingen jag har en pizzasten som ligger i ugnen nu. Har ni inte det? Ta en plåt och vänd den upp och ner. Och sätt på grillläge i maximalbött. En halvtimme typ innan. Så att verkligen plåten blir skitvarm. För då får ni botten också bra. Supertag snygg går i Erik. Kommer Claes i skott, säger igen. Dig snygg, gör dig hel. Du har en hel del fel. Men det är lördag. Ja, ja, det är lördag. Vi samlas här i hörna och dricker om och köra. Det är lördag. Jag gick fram till en bar och längst bort stod en tös. Persona i öga och fick kontakt. Och stod hon och där och frös. Så ta fram ett hej. Du verkar helt okej. Men hon svara, vem är du? Jag är inte intresserad och dessutom är jag gifter det. Okej. Okay. Och så sa jag något jag inte borde sagt.
För jag fick en jävla smäll. Jag sa, sup dig snygg, gör dig hel. Du har en hel del fel, men det är lördag. Ja, ja, det är lördag. Vi samlas här i hörna och dricker om och kula, det är lördag. Men jag gav mig inte då, så jag gick fram igen. Jag banade om ursäkt och sa lite fint. Ja, vadå? Du kan följa med en på en film i alla fall. Men hon sa, är du trög? Jag sa inte med. Jag banade om ursäkt och sa lite fint. Vadå? Gäller du inte popcorn eller? Och så sa jag att jag inte borde sagt. För jag fick en jävla smäll. Jag sa, sup dig snygg, gör dig hel. Du har en hel del fel, men det är lördag. Ja, ja, det är lördag. Vi samlas här i hörna och dricker om och kula, det är lördag. Ja, ja, så samlas här i hörna och dricker om och kula, det är lördag. Det är snyggt, Lasse. Ja, det är underbart. Ni ser att pizzorna droppar ut. Jag skulle kunna starta min hempizzeria här alltså. Nu blir det en liten större pizza här. Så jag försöker lägga kanterna så de blir lite mer fria från... Är det någon som har smakat eller? Ja, jättegod. Okej, eller? Var de bra eller inte? Ja, men det var ingen som sa att det var bäst de har ätit, så att... Ni kan packa iväg och sticka här då, så att... Det var italiensk smak. Var det där? På riktigt? Fan, vad roligt. Kan du inte göra en med svamp då? Jo, ja. Det kommer en med svamp här då, så att... En fungi. Ja, kommer en fungi här nu. Kan du ta 178 personer som tittar här när dansbandsgången gör... pizza. Och nu ska vi tydligen ha det här jävla äckliga i alltså. Men då blir det en italiano el fungi. Då blir det el prosciutto el fungi. De är jätteäckliga. Nej, absolut inte. Jag vill inte ens ha en på skärbredd alltså, för det luktar. Jag fattar inte hur fan man kan gilla svamp alltså. Norton, gillar du svamp? Här. Och det är totalt brödlyckligt är det. Så lite mer kanske. Måste göra med kärlek. Fy fan, det är så jävla äckligt alltså. Nej, precis. Det är jag och du, Norton. Inte ens hunden äter championerna. Nej. Det kommer en funga här då. Vill du ha en i ugnen eller vill du ha en rå? Gärna i. Så. Alltså, det är inte helt otänkbart att vi kör från och med nu. Alltså, att folk kan hämta pizza härifrån på lördagar. Ja. För det har jag ju inte bört med på det, kan jag säga det. Ja, jag har ju köpt en ny spade också, så att... Pizza el fungi på gång. Så. Och min gratängform måste jag hålla koll på nu. För de måste ut. För det är 300 grejer i ugnen här, vet du. De har redan börjat koka här. Och de ska bara ha färg. Så de får liksom stå här en stund. Ni ser här alltså. Ni förstår vilken... Vilken stress. Vilken hög stress jag har. Stress. Tröskel heter det. Nio. Vad är det för att börja nio? Mello. Ja, just det, Euro. Spektaklet är klockan nio. Säger de här. Ja, det får man la se, va? Nej. Jo. Det
Vem? Inte, nej. Som ni vet så har ni då här nere så har ni ett swishnummer. Ni jättegärna får skicka en slant till detta. Eller varför inte skänka typ en entré. En gåva för entré som ni hade betalt för att kanske gå på mig på en spelning eller liknande. Din granne Rickard har beställt en pizza med 7 i morgon med extra kaboner på. Ja, de är, alltså, sån här pizza kan jag säga, sån här får ni inte i Sverige. Det är bara i mitt kök som ni får sån här italiano. Och just för att man inte håller på och tramsar med ingredienserna. Det här är vanliga jävla tomater. Har du, är den bra inställd eller kamera? Mm. Har du fixat det själv? Ja. Stort. Ja, titta vad fint. Får hålla koll på den där pizzan bara där. Och kaver går ju perfekt ju. Sen att det blir lite mjöl och skit. Det är ingen som har dött av lite mjöl. Sen är det ju så när man har varit så seriös som man har liksom. Jag har alltså jäst. Varmjäst den i 7 timmar först. Sen har kalljäst den i 48 timmar. Sen har jag då tagit upp den och varmjäst den hela dagen idag. Igen tills jag kände att den var bra. Och då gjorde jag bollar och satt innan i kylen. För då stoppar man processen lite. Finns det några tallrikar som är tomma där typ? Som vi kan lägga upp mer pizza på? Och det sjuka är ju nu att nu har vi fläskfilé och potatisgratäng kvar också. Ja, den som går hungrig härifrån i natt, den kommer inte att ske, tror jag. Oh, är det någon som bara har varit? Den kan vi sno, va? Nu börjar det bli disk här. Den snor vi och gör ordning. Det är ju mer pizza, vad fan, det är ju humor mat. Tar du disken sen då? Nu kommer det en fungi här, alldeles strax. Hej Svetas, vad roligt att du är med. Vad tycker du om dagens mat? Är det bra? Så kör vi, om vi gör det italienska så har man ju, så har de ju aldrig skinka på, utan de har ju prosciutto på deras pizza. Man kan ju lägga in, man kan ju ta med det i slutet av, man kan ju lägga in den i slutet av gången, men som nu skulle jag kunna lägga in när det är liksom 20 sekunder kvar. Men nu tar jag bara för det. Har vi närbilder här, Krall? Kolla här. Alltså, har ni sett något, jävla, något vackrare i livet, typ, eller? Är Robert nervös? För? Är du nära sju? Så. Titta. Så. Nu skickar vi ut den och. Här har ni en prosciutto el fungi. Nej, con mozzarella. Ja. Varsågoda där. Delan måste ni som vuxna människor klara av, va? Ja, jag fortsätter att göra pizza här. Dia, har du koll på lite kommentarer? Är det någon som vill höra någon speciell låt? Ullare, frågan är om Claes kan den. Va? Ja, önska lite beta. Så ska vi ta en bete till snart. Här, nu ska jag göra min favorit av alla pizzor. Tänkte jag.
Lite lök, rödlök. Och det är också fritt val. Vill man ha den med i ugnen från början så tar man det, eller också tar man rålök efter. Det är vilket man vill. Så jag vickar upp tröjan. Är det gulligt? Så, nu kanske det blir ännu gulligare. Så. Du skulle beskriva så här. Se till Marcus spelar lite old time rock and roll. Old time rock and roll. Den är ju bra. Let's take those all records by myself. Nu ska vi se. Alltså det är ju inte bört mig kan jag säga. Va? Det är ju, jag är ju magiskt bra på detta. Okej. Kan vi då? Men hur länge ska jag hålla på att baka pizza eller? Nej, jag vet inte. Robban har knappt ätit, men vi har ju potatisgratäng och fläskfilé också. Let's take to soul rock. Hur fan går den? Let's take to soul records of the shell. I C-dur vill jag ha den i så fall. Den är för Svetas. Jag vet inte om jag kan texta, jag tror det. Let's take to C. Får jag se? Let's take the soul on the shelf. I sit and listen to him by myself. Today's music ain't got the same soul. I like that old time rock and roll. Don't try to take me to a disco. I ride a bit, lose your blanket, funky old soul. I reminisce the days of old. We the old time rock and roll. Come on, let's take the soul rock and roll. The kind of music that soothes the soul. I reminisce about the days of old. We that old time rock and roll. Don't even try to tango. Na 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 da da da. We that old time rock and roll. That time rock and roll. The kind of music that soothes the soul. I reminisce about the days of old. We that old time rock and roll. The days of old. We that old time rock and roll. Boom! Jag var inte 100 på texten här, men det gör något. Nu ska vi se om Robban får 7 rätt på travet här. Vilka hästar har du? Det är Bobby som kan få 7. Är det Bobby som kan få 7? Ja, jag är med på det. Är du med på det? Ja. Vilken häst ska vinna då? Hästen är 12. Hur ligger det då? Är det bra pengar eller? Va? Skämtar du eller? Ja, vi måste kolla travet här. 11 eller 12, då har vi miljonärer hus där. Som vi inte hade innan. Så. Nej, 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 nej. Nu gör vi sista pizzan. Ja, det är klart jag gör. Va? Vann ni 88? Vi har en Robban här. Deras gäng vann 88 000 på V75. Men det kunde bli. Och vår andel av Dansbandskungens andel, vi fick 3 sexer idag. Nu gör han sista pizzan för det är ingen som är intresserad här nu. Nej, nej, Matteo inte där. Fan och, ja, det får nästan bli en blanko här. Jag måste ringa Karina. Får inte glömma det. Ge mig ett par minuter.
Sen så får vi se. Och jag hoppas att du hör. Och jag hoppas hon förstår. Jag måste ringa Karina. Nej, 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 nej. Ja, de som är vunnit på travet idag kan gött swisha en slant till det här. Här sitter jag och sliter som ett jävla djur, genomsvett, medelålders, fet gubbe. Ni har swishnumret här nere. Här alltså. Så, alltså det finns ju pizza till överflöd här, kan jag säga. Ja, men vi har gratänger och fläsk. Nej, det är ju så. Men då får vi ju... Man kunde ju haft pizzafton bara egentligen. Mm. Ja, direkt. Ja, Tony, nu har du gjort Karina. Upp till bevis. Kolla, magi. Fattar inte varför jag håller på och gör mer pizza än alla är mätta. Men jag har ju så jävla med... Ja, jag tänkte det med. Det är dubbelmål, tror jag, i refrängen, Claes. Jag tror det är dubbelmål i refrängen, va? Åh, oh, det blir en kalsson. Nya gamla kompisar väg på äventyr. När den dörren flyr på en vimmen som var dyr. Och jag hoppas att hon har. Och jag hoppas hon förstår. Na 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 na. Jag måste ringa Karina. Jag vill inte glömma det. Med ett par minuter sen så får vi se. Och jag hoppas att hon hör. Och jag hoppas hon förstår. Jag måste ringa Karina. Så får jag se hur jag gör. Jag måste ringa Karina. Får inte glömma det. Med ett par minuter sen så får jag spise. Och jag hoppas att hon hör. Och jag hoppas att hon hör. Jag måste ringa Karina. Så får jag se hur jag gör. Jag måste ringa Karina. Jag vill inte glömma det. Ge mig ett par minuter. Sen så får vi se. Och jag hoppas att hon hör. Och jag hoppas att du hör igen. Jag måste ringa Karina. Får vi se hur jag gör. Du ringa Karina. Så får vi se hur vi gör. Fan, det är sjukt att man inte kan den texten så jävla mycket. Man har ju hört den. Ja, du borde kunna den. Du var ju för fan med Lars Kristers i dansbandskampen. Det var 2009, va? 10? 9? 8 till och med. Så gammal, ha? Mm. Då ska vi se. Så. Problemet med mig här nu, det är att tallriken är slut. Och nu skulle jag ju typ vilja presentera en sån här... Fan vad det är slut här. Usch, nu trivs inte jag här längre. Nej, det fixar min fru ikväll, där satt det. Ja, men krallan så tar det, säger hon, så att det. Du kan sitta lugnt i båten där borta då. Oj, den är klar. Jag tänkte ju att jag skulle liksom servera då en paradrätt med... Här har vi Christian. Är det så att ni ska köpa fönster, kan vi säga? Så ser ni här. Vart har vi? Där nere någonstans. Så har ni Vänerfönster. Det är han som äger Vänerfönster ihop med en kollega. Och... Här uppe.
Ja, just det. Jag kan ta en sån. Så sa bara gör ordning en tallrik. Tack så du har. Nu ska jag flytta. Kan någon gå och flytta kamera där eller? Alltså byta scen bara. Tryck på närbild. Ja, men det, Rebecka kan fixa det. Har vi tallriken? Ja, perfekt. Så. Titta här nu. En fläskfilé. Som har gått i ugnen. Och då skulle jag ju liksom vilja plantera en fin tallrik som... Ja, vi gör så här. Titta här. Bara lägger upp. Så här. Ja, det är skitsamma. Ni fattar. Och sen då skulle jag vilja ha... Om jag hade någon sån... Kommer att göra så här. Titta här. Min potatiskaka där. Och se. Fan, oj. Herregud, det är så mö här nu. Oj, nu har pizzastenen spruckit dock. Oj, kanon. Aj. Pizzastenen har spruckit. Ja, men titta här. Och så gör man ju då... Fan, vad dumt det här blev. Jag måste ändå visa den här tallriken på något jävla vänster. Tryck på huvudkameran. Ja, det fixar du, Claes. Vad bra. Så har jag gjort en rödvinsås här som har... Nu kan jag ju fejka och låtsas att den är klar då. Den är klar egentligen, det är bara att den inte är varm. Titta här. Och så säger jag som influencers gör. Och lägg av med det med en gång. Men nu gör jag det själv. Så har man ju typ en tallrik så här. Titta. Ser ni prickarna, vad vackert det är. Robban, är du hungrig eller? Jag vad bra. Jag vet inte om det är tillräckligt varmt, men det skiter det, va? Jag kommer bestick här. Det var bara liksom en testtallrik för att visa folket hur det kan bli. Det är, alltså vi har så sjukt med mat alltså, så det är något stört mycket mat. Så. Så vi tar ut den här. Titta här då. Ja, en balsone kallar jag den. Va? Det smakar skit eller? Skit. Ta tillbaka den. Kolla alltså. Titta det. Och jag kan... Perfekt krall. Så ser ni här lite olika varianter. En liten balsone. Här har vi då en Vesuvio med lök, mozzarella. Här har vi en calzone som blev halvt inbaka. Både och. De kommer få stå här så får folk att plocka här som de vill. Den här degen kan jag lotta ut till den som swishar mest pengar idag. Nej, jag skojar. Är det så att ni vill ha recepten på degen och sånt? Jag kommer börja lägga ut recepten också. Är det någon som vill ha med sig champinjoner hem? Skämtar du eller? De kommer aldrig ätas upp. Du får jättegärna ta dem. Ja, den som lagar maten bestämmer vad det ska vara i också. Att det. Så kan vi ställa in den formen där så vi kan få lite värme på våra gratängformar. För det är klart att folk måste få smaka på detta också. Så. Och de behöver ju egentligen bara, de är ju klara, så att de behöver bara få värme. Vi kör med 160 grader. Fläskfilén kan vi skära upp. Skära upp klart. Oj, ja.
Och den här har bara gått i ugnen med salt, vitpeppar, svartpeppar, ört, alltså timjan typ. Gått i 40 minuter. Sen har den fått svalna i sig själv så att säga. Och då får man innefett, ja, ni vet, rosa. Det blev fel där. Då ger de mig lite papper där runt hörnet. Jag måste snyta mig igen. Vad helvete var jag? Jag tog ju Rebeckas näsbry. Hon har ju sin mintnäsbry. Det är starkt så in i helvete. Det bara rinner du näsan på mig. Och så svettar jag händerna så slipper någon störa sig på det. Pizzasleven kan vi lägga undan. Lök vet jag inte om vi behöver. Mozzarellaost kan vi slänga. Lök kan vi slänga. Vi måste bara, ursäkta här folken, men vi måste få lite någon form av struktur här nu. Det är så här det ser ut hemma hos folk. Eller ska det vara perfekt? Tror du Biancas pojks kök ser ut så här när han streamar? Är det viktigare att han har gröna kvistar och skit i maten och jag tycker helig arom. Känn hur det doftar. Jag känner även tomaterna från Napoli. Så kommer det bara. Så vi ser. Ja, jag har tvättat tänderna. Jag har tvättat dem precis. Jag har snöt mig och jag har tvättat tänderna. Andreas. Vi kan switcha till den kameran så ska vi göra klart rödvinssåsen, tänker jag. Har vi någon bra bild på det eller? Här. Har vi klart? Är den upp? Ja, du kan flytta den här. Du syns inte ändå, vet du. Flytta den så att det blir bra bild så folk kan få vara med här. Och den här har jag gjort många gånger till er folk. Nu har jag varit redan och städat undan. Men idag så har jag gjort en lite annorlunda. Två stycken stora schalottenlökar. En morot, minimorot typ. Fräst löken. I med en härlig flaska frågetecken. Är det, ser den upp eller? Så typ eller? Jag vet inte vad detta är för vin. Det var ett sinvin. En flaska frågetecken. Inte en flaska naturligtvis utan droppar. Sen är hemligheten är alltså att man ska balansera då saltet, balsamico-vinäger eller balsamico-vinäger, jag vet inte vad ni säger. Och här är nu de tre ingredienserna i en skitbra rödvinssås. Men då måste man också förstå att i detta så måste det till socker också för att neutralisera. För det här är ju syra, ja, köttsmak eller vad ska jag säga. Och sen har detta gått ihop då. Så att det är liksom en sån här gegga. Det här skulle vara precis lika gött att göra typ. Vill man så i med grädde här nu. Så blir det precis lika gött. Men nu ska vi göra en. Jag har gjort en rödvinssås idag. Och den börjar jag med 3 i eftermiddag. Så den har reducerats ner. Jag har fyllt på vin. Och ni ser det är inte så mycket kvar i den här. Vi ska smaka på den bara. Lite för söt. In med lite mer vin. Och så balanserar man den i slutet. Och är det så att man tycker att den är alldeles för söt så kan man ju hälla i för att få lite mer syra. Lite grann bara saknades, tyckte jag. Och är det så att det är åt andra hållet så in med socker bara. Så blir den bra. Och det här kan man ju då sila bort så man får bara såsen sen. För er som gillar liksom schalottenlök och morot så det är ju bara häva på. Men det ser ju inte så jävla fräscht ut egentligen. Jag tycker att du är den bästa diskan jag har träffat i livet. Vet du det? Så, och jag brukar använda en vanlig sån här. Har ni ingen vanlig sil hemma så går det bra med durkslag till exempel. Om ni har ett durkslag.
Det har väl alla. En sån där, typ vanlig sil. Var det gött, Slobban? Var det magiskt gött? Va? Ja, men du ska nog fan bli mätt, så du säger. Det är 2, 4, 6, 8, 10. Det är 12 portioner med gratäng. 2 pizzor. Och så typ 40 skivor med fläskfilé. Och rödvinsås. Vill du ha en påfyllning, Robert, så fixar jag det omedelbart. Ja, kan vi då. Är det någon annan som vill ha en portion med vanlig mat? Mm. Therese, Becka? Jag kan fixa. Finns det någon annan? Kolla här vad jag hittar, älskling. Kolla vad jag hittar i burken här. Nu ska vi göra något förbjudet här. Hon vill ha bearnaisesås i burk. Eller i sån här. Det är ju... Det är min käring, du vet. Hon är inte klok. Hon har fått. Och för er som gillar kockande och lite utflykt och sånt, kolla på en serie som heter Under Below Deck på Netflix. Som är för jävla bra. De följer såna här stora jachter eller jåtar som de säger på amerikanska. De följer besättningen där. Allt från kockarna till serveringspersonal till kapten och så vidare. Jag ska göra en bearnaisesås till min fru här. Så. Det ska vara lite smör i den också. Hör för mig. För att vara lite extra onyttig. Ja, men Rebecka kanske kan sjunga då. Ta någon låt emellan du då. You're the meaning. Ja, men. Vill du sjunga något? Kärin kan ju faktiskt ta över och sjunga lite. Om hon orkar och vill. Det var lite för dåligt med vatten där då. Så, nu gör vi en fantastisk bea här till kärringa. Och så samtidigt kan vi ta ut och servera en portion till. För min kompanjon här har då... Vart så smart så han har diskat upp tallrikar. Får du bara lägga upp här. Helvete vad det är. Jag rörigt här nu. Men jag gillar det, jag gillar det. Ja. Shallow. Det tror jag kanske. Kan Claes den? Kan du spela den eller? Jag tror jag kan den annars, men. Tell me something, girl. Och så ska man gå in i rollen också. Det tycker jag är mäktigt. Ja, men jag kan inte sjunga bra engelska. Ja, something. Call of Duty eller? Har vi storbild här nu? Kolla här. Vem ska få den lyxiga portionen? Kan vi göra det här som kock? Att man gör så här. Man, ja, vad fint det blev. Så, nej, mer får de inte. Kolla, alltså det är som pure magic. Är detta till Tirre eller till kärringen? Gästerna först, va? Här, Tirre. Jag skulle göra ett fint streck, men det gick så där med såsen. Hoppas det smakar. Andreas, en tallrik. Gästerna tar först om de hinner. Det ser ju magic ut. Vill du ha allt? Du äter allt. Det här, Andreas, som visar här för kameran. Det här är magi alltså.
Jag vet inte om de får bra bilder. Massören. Ja, massören, ja, precis. Massören och Gias. Och kärringen då vill ha bia. Det så får. Hemmagjord. Hemmaslungad från norrländska skogarna. Jag har inget emot pösbia heller egentligen, men det är lite roligare när man sen jag gjorde hos dig blir riktigt bra. Mm. Men han blir bra efter ett tag. Bestick kanske folk vill ha. Jag tänkte inte på det, min vän. Var så gott. Så, bian klar. Vi tar en ny tallrik. Tack snälla, min vän. Lägger in dem. Alltså, ni ser, alltså jag förstår ni som kan se mig framför er i ett restaurangkök. Ja, så ta bara. Här kan du skära. Då du säger hej till kameran, slå man där. Du är med där. Och nu, det blir ju skitbra detta. Det blir en bra servering, till och med servering på allting här då. Ut med det, så kan man ställa den där. Du behöver inte åra då. På golvet, nej. Det behöver du inte åra för då. Så. En extra härlig portion. Som man säger, gästerna ska alltid vara nöjda. Kommer nästa. En med bia. Fan vad jag är. Alltså jag är så bra så det är löjligt, eller? Klasse? Nej, jag vill inte ha den. Alltså, du vill inte ha den. Tack så då. Smakar det bra, eller? Var det bra? Härligt. Hur var gratängen då? Funkar den, eller? Var den där? Jag har inte smakat själv. Jag alltså, smakar ju på den kall i morse. Ha? Hur jag gjorde den? Det ska jag berätta för dig. Jag har spelat in det här, så det kommer som ett klipp, ett YouTube-klipp på måndag släpps det på YouTube. Hur jag gjorde min gratäng. Det tog lång tid alltså. Det var, jag hade en form, jag körde i matberedaren på det tunna så de blir svintunna. Och så hade jag en form och så la jag ut blad för blad så här, potatis. Hela formen runt. Och så salt, peppar, lök, vitlök. Som en lasagne typ. Och sen så bara fyllde jag upp. Och så då får man de här lagren som är tajta. Och sen fyllde jag upp med grädde bara. Så tryckte man ihop allt typ. Och sen skar de i fyrkant. Egentligen jag skulle haft ett glas. Och tryck ner dem så det blir runda. Men nu gjorde fyrkanter istället. Det blir lika bra. Krallan, du vill ha en portion, va? Ja. Inte? Alltså du har ätit med pizza. Ja. Vad är klockan egentligen? Någon 40. Ska vi köra källor då, kärring? Jag vet inte om jag kan texten, men jag kan testspela lite. Är det någon som inte har fått mat så... Vad går ni för tonart? Va? Ja, men vi höjer den lite, va? Kan du nu? Ja, då så. En gång till. Jag tror den går i e-moll, tror jag, starten är. Ja, kan den bättre än dig, så att det. Ja, men tack för inget. Tack för att du kom. Men du får ju ta micken, kärring, så körar jag dig bara. Eller också får vi vända på. Ja, men ta fram en iPad då så vi kan läsa. Tell me something, boy, girl.
Nu säger jag frun här. Men ni kan stå någon annanstans. Eller ni kan stå vart ni vill. Ja, vi kan stå vart som helst. Här då. Så. Så älskling. Kom. Jo, här. Här ska vi stå. Varför ska du stå just det? Tart igen eller? Ja, tart. Tell me something, girl. Are you happy in this modern world? Or do you need more? Is there something that you're searching for? I'm falling. In all the good times I find myself longing for change, and in the bad times I feel myself so hardcore. I'm falling. In all the good times I find myself longing for change, and in the bad times I fear myself. I'm of the deep end, watches I dive. Nej, ja, det blir stopp i titterit. Eller tutterit. Om du säger så. En T? Ja, men då får du kärringar sjunga. Sjunger bättre än mig. I förra veckan var jag i parken på en dans. En söt och vacker flicka, så vacker fanns ingenstans. Pratan några gånger och så dans jag tog. Fråga
kan vi träffas på Näcka, ja, och Lo. Jag ringer på fredag, så ses vi på lördag. Jag kommer i bilen, vi tar oss en tur. Och klart så som dagen, vi tar promenaden. Och solen lyser över gran, över fur. För dina blickar, mitt hjärta tickar. Och jag förstår nu att för mig finns bara du. Jag ringer på fredag, så ses vi på lördag. Jag kommer i bilen, vi tar oss en tur. Önsketimmar! Det var så jag skadade knät där, så att... Ja, Malung var fotbolls-VM i Malung var först. Sen blev det urkänd. Sen har det blivit värre. Är det någon som... Vad är klockan? Ja, då, vi pratar här om Rebecka kanske går topless, eller om det kan bli lite mer swish här nere. Då swishar jag 100 kr. Krallarna är 100 000 för att se Rebecka i utan BH. Problemet är att då kommer vi bli spärrade av från kanalerna. 100 000 kr, ja. Det var i sånt för att jag var, men jag tror... Nu då? Varsågod. Nej, vi försökte för på helvete när vi... Tonight is crystal clear. Tonight is crystal clear. The way both lying here. Carola. Must have been love. Listen to your heart. Ja, men ni skriver om Carola. Ja, men den här kan inte jag. Vi tar refrängen då. Listen to your heart. When he's calling for you, listen to your heart. Nothing else you can do. I don't know where you're going, and I don't know why. Listen to your heart before he tells you goodbye. Fan, vilket... Fan, sån här quiz skulle vara en dag, Claes. Med önsketimmen, typ. Främling. Där, ja. Säg mig. Säg mig. Säg mig. Och så demol du. Så du kör den? Han kan inte den. Så börjar jag om den. Han får höja den. Sanningen.
Ja, du kan ju. Det var inte ett fel där, för att är Claes i skott. Vill ni hyra han som trubbadur ihop med mig så går det bra. Sätt den i bröstvårt om bara. Jag tror säkert tonarten. Ja, men han kan hygga. Ja, men jag vet inte vad som är bra. Ja, men den... Rosanna, jag vet inte vem som skriver det. Det är Valin antar jag. Ja, damer och herrar. Oh. Leave me whisper by the pillow. Ja, oh, vi tar en skål då. I frågetecknet. Ja, du kan undra när medan Claes hittar en ny bete som vi kan spela. Åh, oh, jävlar, det är ju... Robban ser ju med mat, för fan, nu är det bra om det. 10 spänn, kan du göra det? Om du ger så, mig... Stad i ljus kan vi köra. Vad tror du den är? G.
Min vän. Nu sjunger vi med publiken så fixar vi en black and white robban här. Min resa var mot solen, långt bortom alla mörka rum, där allting är oändligt och alla gränser har för evigt suddats ut. Fan, vilken beta, eller? Jag ville se mirakel, höra ord som förde liv. Hoppa! I buren av en styrka som bara växer när jag anat motiv. Stått i ljus i ett land utan. Och så när allt förändrats, tiden inte längre finns, då ser jag oss tillsammans. Ja, då är resan slut, det enda som jag minns. Sverige, den är ju bättre än Sveriges nationalsång, alltså. Det är ju Dan Ekborg, vet han? Eller vet han? Bra. High five. Bra. Ja, är det dags att kutta? Idag så har vi då... Ni som missar första timmen på YouTube, det blev något fel där. Jag tackar Claes Linder, Skotts, slagerstjärnan Claes. En applåd tycker jag. En applåd för Christian Vänderfönster, Krallan Johansson som har skött tekniken. Va? Ja, vi tackar även vår privata massör Andreas Dia Granli. Vi tackar även min basist Robert Sune Martin Björk som har provsmakat maten och älskat den. Vi tackar honom. Norton själv. Vi tackar min älskade stortött frugan Rebecca Persson. Mina flås. Och vi tackar nästa stortött Robert Käring Therese Ringqvist som är här. Och Matteo, deras gemensamma son. En applåd. Sitt. Stanna. Och vi tackar såklart Norte. Här har ni. Vill ni ha en dampvobbe så skaffar ni en gårdshund. Vi är som gjutna.
Ja, du är så fin. Inga kommentarer. Men jag har inte missat någon, va? Jag tror jag har fått med alla. Var är Matteo då? Ja, men Matteo hälsar jag med Therese där. Vi applåderar. Vi tar en gemensam applåd tillsammans med Norton. Och livestream nästa lördag. Jag har lite planer framöver här. Andy Friberg ifrån Herrljunga. Du har ju en pub i Mosslanda, tror jag det heter. Jag brukar bära dina t-shirtar som heter After Ski Team Sweden. After Ski Team Sweden. Så vi ska komma till dig och laga mat någon dag. Vi ska hem till Robban och laga mat. Jag brukar be mig nu till de som skaffar pooler. Robban och Therese skaffar pool. Krallan skaffar pool. Diar, du har bra däck man kan söva på. Så att vi kommer köra. Och det är ingen som har smakat på min balsone. Jag tycker det är jättetråkigt. Så får jag bara skära. Så du tar med en hem eller? Nej. Okej, okay, det duger inte åt han eller? Kolla här. Åh, fy fan, fattar du hur god han är eller? Bara sista recensionen då. Bäst du äter. Grabbar, käringer, pojkar, käringer. Nu är, ja, det är Melodifestivalen snart. Nu sa skiten av här. Never trust a skinny chef. Det sa av. Förkläts av. Och så ska jag försöka umgås lite som civiliserad man. Ni som sagt, nu åker de hem, ja. Ni som har missat på YouTube, gå in på Facebook, på Dansbandskungen Facebook-sida, så kan ni se hela sändningen efterhand. Jag vet inte varför ni missar de första 40 minuterna, men jag älskar er alla. Och tack för alla ni som har lagt ett bidrag här nere i Swishen. Jag är jättetacksam för detta. Vad skriver de? Sjövik också, Järry. Ja, men Sjövik kan vi ta. Men det kan vi inte vänta med det tills det blir lite varmare i vattnet, känner jag. Så kanske man kan ha något nere vid sjön. Grill. Ja, och Jimmy Gary ska vi hem till också, på hans övervåning, och dra ett fint. Så det finns mycket planer framåt. Om detta släpper nu så kanske det möjligtvis kan bli lite spelningar för oss framöver. Så att, är det någon som vill ha en idiot som mig på spelningar, så är det bara att höra av er på Facebook eller på mail. Då mejlar ni info@dansbandskungen.se eller kolla Facebook och YouTube. Puss och kram! Hej då!